Då ska vi ta och kika in OMX30 och det är föran 28 i nionde. Alltså för fredag nu då. Det är ju söndag jag spelar in här nu, men vi går direkt in i OMX30. Ja, intressant. Vi gick emot datum 27. Och 27 är ju något som sticker ut. Det har ju visat väldigt länge här nu. Jag har ju diverse 27, ja, 26 och 28 som gulmarkerad. Och det, ja, det blir ofta reaktion där. Som här mot Bresix också här. Och all time high kommer in där på 27 april. Men ja, kan det betyda att hissen är ner då? Nej, det, för mig så kan det betyda att det blir bara reaktion. Att det blir exempel att det blir trycker på alltså som grönt och sen dagen efter blir det rött då. Det som är intressant nu är att vi fick in en röd dag i fredags, så får vi se nu om måndagen blir grön, tisdagen blir röd. Det är vad jag tror. Vi får se om det blir så. Nu, det som är intressant nu är att vi har fått in ett gap här nu. Vi kan ju se att vi stängde ju, alltså öppnar vi ju lite. Vi gör så här, vi går ner på 10 minuter när jag har gapen och sånt. Ja, jag larmade ju om det här gapet, att det kommer tappas till. Det gjorde det också. Det som är intressant nu är det här ju med gapet då, att ja, kommer det tappas till? Ja, det får vi se. Skulle det fara på nedåt nu då i nästa vecka här nu då, så kommer jag bara att köpa mer för uppgång på grund av att vi fick in ett gap där. Och som vi har sett nu så är det ju nästan, ja, det är ju 100% ja, säkerhet att vi kommer ju tappa till det. Det har ju varit så för OMX30 med att jag har ju, ja, vissa andra gap som jag har ju trott att det kommer aldrig tappas till. Alltså nu pratar jag alltså om bearish gapen då. Men det går vidare uppåt och täpper till. Så nu ska det bli intressant att se vad. Det ligger ju runt 1676-75 där ungefär. Där. Vi kan göra så här. Vi går in på västning här gör vi. Jag har ju daglig uppsning här, men vi går in på. Fem minuter här. Vi ska ordna till det lite. Så sen kan vi gå in och ta bort alla svansar och sånt. Så ser man lite bättre här. Men alltså det är ju från 1676 ungefär ner till 1674. Så alltså jättelite gap där. Men det var ju samma med. Vi ska se om vi kan få in det här också då. Som här, det var ju också väldigt, det var ju 1672 till, ja, 1670 ungefär. Det här gapet, så. Bra. Skulle han bryta diverse bottnar och sånt nu? Då man kan ju börja och se om vi ska neråt då, men så länge vi håller oss ovanför 16.09, det är dammbotten som sticker ut för mig, så länge vi är ovanför det. Och ja, om vi går ner och ja, vi får se, vi fladdar runt här, så är det ju bara att köpa mer för uppgång. Så det är vad jag kommer göra i alla fall. Vi går ut på daglig upplösning. Så 16.9 så den här botten och sticker ut. Men det skulle gå ner och ta ut 16.48. Ja, men det är det här 16.9 som man börjar bli lite svettig och svettig kan man säga. Kikar vi lite på Ultimate. Det som är intressant nu är att vi steg inför datum 27 också här. Samma som här. Höga nivåer. Så. Därifrån till dit. Så här, en månad emellan.
Gick emot så. Dit ner fick vi den här vågen ner. Frågan är lite hur det blir när vi kommer ner mot Emma 50. Sen har vi ju Emma 100 som kommer här, men ändrar vi om det till Exponential Moving Average så kommer ju den också runt som det ser ut nu då på 16,9. Så blir det några dagar till att det kommer fladda till. Och sen att det går ner kanske och touchar av Emma 100. Men tar inte ut den 16,9 botten. Så kan det bli så att det blir stöd där då. Ja, men i det långa nu då så är jag ju högre toppar och bottnar. Ligga och köpa för nedgång, det blir inte bra i längden. Så det är inget jag rekommenderar. Jag kan kika lite på squeeze-indikatorn. Det är där när han går ner och gör negativ momentum och sen trycker på. Vi har ju sett, vi får positiv momentum och drar det på. Så här gick också ner negativ, drog på uppåt och det blir grönt momentum då. Visst, det kan också svänga ner, det är ingen som vet, men det ser man lite så här. Ja, som här går ner negativ, drar vidare och får positiv. Här hade vi också en squeeze. Det har vi inte haft. Ja, vi hade ju det då, men negativ momentum. Visst, det drog jag lite under det. Men här gjorde han ju lägre toppar och bottnar. Här så vänder det upp och gjorde det högre toppar och bottnar. Så, ja, yes. Vi går in i timmens upplösning här. Därifrån till dit blir det 67. Man har varit därifrån till dit 60, därifrån till dit 22. Ja, vi får se. Det kanske blir så att det blir återtest av den här toppen nu då. Och det tappar till gapet. Och sen far neråt. Skulle det fara på neråt, ja, då kan man ju ha det i baktanken att det kommer ju tappas till. Det är ju inget jag lovar, men det har ju OMX30 haft sånt beteende och det är ju det jag kommer att spela på. Så yes. Vi ska kolla in parabolik. Jag har ju ligger där grönt, ja. Yes, yes. Ligger vi bra i vinst. Så man kan ju plocka hem lite vinst i torsdag eller sånt där. Eller så lägger man stoppen under den här nivån här då. Så vi ser, men i alla fall, jag kan göra så, jag kan ta och göra så, för den kommer jag gå vinst på hur det än det blir. Jag har lagt till datum och sånt nu, om vi tar och line shots. Jag har lagt till de 17, 18, 21 och 24 då. Så får vi se vad som händer sen. Jättebra, jag nöjer mig så. Så hörs vi vidare i veckan. Så yes, ha det så bra. Hej svejs.